Hej, jag kommer från... Tada, titta! Stockholms Narrfestival. Och det här är Martin som vi arrar detta. Stockholms Narrfestival är ett konvent i november. Så när man har kört alla live så är... Om det här är prologen, är det här epilogen. Och vi har bara live. Och minilive och freeform och vad man vill. Så det är bara spel. Och känner man så här, vad har de kört de tidigare åren? Så ligger alla spel på vår hemsida. Så man kan ladda ner och spela med sina kompisar i sitt vardagsrum. Vi har kanske, jag vet inte, 70 spel eller något. Och tidigare spel har varit alla möjliga teman. Så det är, ja, vi kör precis som här, hackat om hållet. Praktiskt är det här en helg i november på Långholmens folkskola. Vegetarisk mat. Vi är ungefär 150 personer som spelar. Spela fem spel, gråter och är glad och träffar kompisar. Vill man bidra med spel så 1 juni är deadline. Man kan skicka in en ny idé, så bara det här vill jag skriva. Eller om man har ett färdigt scenario som är nedskrivet kan man skicka in det. Så kan vi läsa, återkomma och välja ut. För att vi vill ta med alla men vi har inte en så stor lokal. Så det kan vi inte. Så vi tar med dem, ja, en bra kompo. Ja, vill du säga något med det? Nej. Vi ses i november!